Och det är kris i bordellen. På huvudkontoret på Arsenalsgatan 8C. Där går stämningen i moll. Kulisserna rasar allt snabbare. Den politiska adeln och etablissemanget förmår inte längre att upprätthålla illusionen av ett samhällssystem som är till för medborgarna. Det blir allt mer uppenbart för allt fler hur det här egentligen fungerar. Det är dramatiska händelser som tar vid efter varandra. Och det är fredag. Det är den 21 augusti 2020 och det är dags för Fredagsmys! Ja! Och och det här är någonting som så säga, sprider sig på global skala naturligtvis. och eh, Vi kan ju bara som vanligt konstatera en massa saker. och eh, Nu börjar vi kun kunna konstatera riktigt intressanta saker faktiskt. och Först så vill jag tacka alla för de mycket fina insatser ni gör för att hjälpa till att sprida den här typen av information. Och, eh, hjälpa till att få era medmänniskor att förstå verkligheten bättre än vad de har gjort tidigare. Och eh, som sagt, det är bra om ni hjälper till och eh, sprida karlnorberg.se, vad som står där. Det är bra om ni följer då Youtube-kanalen och ber era vänner. Prenumerera på kanalen också så vi får upp spridningshastigheten och vi är som sagt djupt tacksamma för de insatser ni gör genom att stödja oss på Swish och Patreon. Och eh, det här kommer att bli dramatik bortom vad vi förmodligen kan föreställa oss. Vi får hoppas att det går under ordnade former och eh, ju mer vi gör för att upplysa vår omgivning desto mer sannolikt blir det att det här kommer att gå under ordnade former utan en massa onödigt, eller onödig friktion som annars skulle stöka till det ordentligt. Naturligtvis finns det ju då en part i det här som gärna ser den här friktionen dyka upp hellre än att stå för vad de har gjort. I det här landet då, det mest Clinton Soros-lojala landet på jorden, där är det ju så att säga som det är och eh, det är naturligtvis en annan uttolkare av sin bild av verkligheten som eh, försöker ja, så att säga, få in den i skallen på folk och det kan vara lite tokigt hit och dit nu. Man får tänka sig för både en och två gånger vad man ser för någonting framför sig och vad det egentligen kan tänkas innebära. Framförallt ska man då tänka på att vad som sägs i de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna det är mer än sällan någonting som är avsett att gynna allmänheten. Det ska man tänka på nu. Det är ägardirektiv som gäller för dem ända in i kaklet. De gånger det kommer någonting annat så är det ren skademinimering det handlar om. Det handlar inte om något annat då alltså. Och vi kan se då om vi börjar i där det så att händelsernas händelserna centrum i den så så här, exekutiva armen, eller exekutiva handen, eller vita handen, eller Vita huset om man så vill då. Om man inte ska vara så sagometaforisk som Sagan om ringen gör gällande. Men eh, hur som helst, det har gått så långt så Hillary Clinton kommer på den goda idén, tycker hon själv då, att på Twitter då inbjuda till att eh, gratulera hennes man, före detta presidenten Bill Clinton på hans födelsedag. Hur tänkte hon där? Är det verkligen så att hon är så verklighetsfrånvänd så hon tror att det där skulle bli bra? Det är svårt att tänka sig faktiskt. Och det där ser väl mest ut som det skulle vara någon form av skademinimeringsförsök för hennes eget, vid eller för sitt eget vidkommande och att det här är någonting som hon gör med syfte att förstöra för den djupa staten. Men det ska vi låta vara osagt för det vet inte vi någonting om. Men det ser var inte så där vidare, det var ju naturligtvis var det vart. Det blev ju massa Lolita-expresskommentarer och så vidare och så vidare och så vidare. Så det är ju som det är med den saken. Hillary Clinton som varumärke betraktat är alltså kraftigt förbrukat. Och om man tittar på de demokrater som i alla fall, alla fall försöker ge sken av att det här skulle vara någon form av seriös verksamhet som de bedriver. Så skriker de i högan sky att du måste få bort Bill och det är DNC, det demokratiska partiet. Får inte bli kopplade där. när Associationen är av... Det blir fruktansvärda skadeeffekter opinionsbildningsmässigt när de är närvarande. Och det blir ju inte sådär jävla mycket bättre då när till och med Facebook börjar krypa till korset. Man börjar då ja, ta tag i Antifa och de här våldsinstigerande organisationerna. Och naturligtvis tog man inte bort den här Q också då. Men ja, det får väl vara som det är med den saken. Vi lägger inga aspekter på den här Q-historien. Vi håller oss med våra egna analyser. Och vi har ju den fördelen att vi befinner oss på ett ställe i historien där den så att säga, svenska kärnan i det här är ganska så, så att säga, kommande. Så skulle man kunna säga om man vill vara återhållsam. Och eh, det är naturligtvis inte lika roligt för de som tillhör Antifa här i Sverige och eh, de tycker det här är jättetråkigt. Det tycker inte vi. Det har dykt upp en historia med Steve Bannon och eh, hans insamling till att bygga den här muren. Och det är ju då någon form av, så att säga, ja, trolöshet mot huvudman då. Egelmäktigt förfarande alternativt då. Någonting ditåt i vart fall och eh, det är alltså en påföljd då som i storleksordningen rör sig om något tiotal år eller upp till 20 till och med då. För hans vidkommande om det här skulle visa sig hålla för en rättslig prövning och det är ju mycket intressant faktiskt. Och för samtidigt som det här äger rum så visar det sig då att Stibannon har, ja, så att säga, kopplingar till kinesiska, eller exilkineser och en, ja så att säga, Ur Morgan Stanley-familjen. Det är lite speciellt sådär. Att det här kommer samtidigt. Det ska man nog inte underskatta betydelsen av. Faktiskt. Och Det kan ju vara så här faktiskt. Att de här exilkineserna som finns då. De har förmodligen inte sin exil beroende på att de är sådär jättepopulära i Kina. De, man skulle kunna tänka sig att de har någonting att göra med det här som Xi Jinpings medarbetare nämnde som vi tog upp i förra klippet att så att säga vända bladet på kniven inåt och skära bort giftet ifrån benen. Och eh, det är därför de befinner sig utomlands redan för de vet nog att den vassa skalpellen kommer. Helt enkelt. Och när det gäller det här eh, insamlings Ja, insamlingsverksamheten då och Steve Bannon så skulle man kunna säga sig så här, tänka sig så här att det finns ju andra som har bedrivit sån här fondverksamhet i välgörenhetssyft och annat och i en, eller på en betydligt större skala. Och det här är någonting som Wikileaks har tagit upp återkommande och vi har tagit upp det hur många gånger som helst när det gäller Hillary Clinton Foundation och dess förehavanden och att då Postkodlotteriet och Eriksson och alla de här då Lundin familjen och så vidare har, och Ericsson naturligtvis då, och sanktionerna mot Iran och så vidare. Alltså det har vi tagit upp otaliga gånger. Hur det har förvarit. och det skulle kunna vara så här att det här som Stibb har gjort nu, om man verkligen har gjort det och att, att säga det håller för en rättslig prövning. Att det här inte bara är så att säga riggade grejer av honom själv för att väcka opinion då. För att han ska få då stränga strängaste straff och eh, sitta ja, i fängelse länge och såna här grejer, gärna dödas också och sånt där. Och, så. och eh, symptomatiskt nog så blir det faktiskt så här att eh, när det uppdagades då, att den här uppdagades, ska vi väl tillägga nu, för vi vet inte vad det där är, men vi kan ju misstänka vad det är för någonting i alla fall. Att Bannon skulle vara så dum i det här läget, ja är han så dum då får han fan skylla sig själv helt enkelt. Men han är inte känd för att vara den sämsta strategen i hela världshistorien. Ja, och <t> <t> vi kan väl säga så här att, att det här inte skulle vara riggat. Det kan vi nog bortse ifrån faktiskt. Och då är det väl kanske snarare så att då är de medier som går på det här drevet nu då. Eller hoppar på det här och driver allt vad de kan alltså. Sådana som Marcus Oskarsson Som kanske inte är den främste. Ja, vad ska vi säga? Abstrakta tänkaren på planeten. Just nu i alla fall. Men och kanske inte annars heller. Ska vi möjligen lägga till då. I alla fall så är det väl så att det kommer bli lite pinsamt för en del och det förtjänar han alltså. Som han håller på. Det är helt säkert. Han kommer stå där med sitt ynkliga smink och flina. Men det är värt det tycker vi. Och ja, som sagt, det lär ju visa sig vad det här är för någonting. Och ja, möjligt har vi överskattat Steve Bannon. Och han är inte alls så smart som vi har trott. Han är egentligen en girig liten dumskalle. Eller också är han inte det. Och då är det här någonting helt annat. Och då är det en tråkig historia för somliga. Faktiskt. Men de har sina egna själsliga belastningar att ta hand om. Och ja, vi kan väl önska dem att lycka till i den delen. För det lär de behöva. Om vi säger som så. Och... På förra myset, under förra myset så sa vi så här att vi gick igenom det här med ja, MBS Mohammed bin Salman i Saudiarabien och den här sekulariseringen som han då bedriver och han har gjort då damer, då, eller tio damer till chefer, eller höga chefer för Mecka och Medina då islams heliga platser och det här pågår som alltså sekularisering med en enorm hastighet alltså. Och eh, det är klart att eh, det passar sig nå naturligtvis att Saudi kommer att gå med i den här fredsprocessen i Mellanöstern. Och det är ju trevligt att konstatera. Men där ska man tänka så här också att den djupa staten, han må ha rensat aldrig så mycket. Verkligen. Problemet med de här prinsarna då som till exempel den här som vi har i Sverige då eller Gulfgubben eller Primgubben, då då är det ju så här att han har ju liksom ekonomiska resurser själv den där. det är ju inte han som kontrollerar dem egentligen. Men skitsamma liksom. Det är samma part som kontrollerar dem. I alla fall det är den djupa staten-gubbar helt enkelt. Och de, även om, om så att säga Mohammed bin Salman har aldrig så flitigt hemma i Saudiarabien. Så är det så att det finns mycket kvar att rensa. Alltså det här har ju pågått i över hundra år nu i Saudiarabien. Och det sitter så att säga hårt i strukturen där. Det är ingen diskussion om den saken och de har dessutom sett till att ha medel så att de kan så att säga, driva sin sak vidare en stund och det är svårt att det där. Men det kommer att bli, att bli bra, det är alldeles säkert, men det kanske tar längre tid än vad man önskar sig, men så är det ofta. Ska inte jag säga ofta här nu, för det har aldrig hänt så här stora saker någon gång i världshistorien. Så, men det tar längre tid än vad man tror. Man tror alltid att det här ska gå väldigt snabbt och enkelt. Det visar sig sedermera att, eh, ja... Man får bita ihop och köra på. För det gick inte så fort som man tänkte sig. Och eh, många roliga saker händer. Eller roliga, märkliga saker händer. Man hittar till exempel en... Eh, Ja, Air-to-air -air missile, alltså från flygplan till luftmål alltså. En missil då, på den är en gammal men missil så det är inte så, så märkvärdigt på det sättet. Men man hittar den i alla fall i en kinesisk container på en flygplats i Florida. Och det är ju lite konstigt sådär. Och och då kan man säga så här, de stora kinesiska, eller det stora kinesiska rederiet är gravt beroende av Investor för sin navigering och framåtdrivning kan man säga. Sådär. Det är jätteviktigt där. Så där kan man väl säga att är det är lite tjurigt. Och sen när det kommer till Stena Line så är det Stena Line liksom. Och det, det är vad det är kort sagt alltså. Inte mycket att be för i den saken heller. När och det gäller så här vapenhandel och sådana grejer så är det alltid så att man måste, och det här är en märklig historia faktiskt och världen tycks liksom inte riktigt ha förstått det här. Men det börjar ta sig, ska vi säga, det kommer vi till på slutet. Att när man ska luska i sånt här, man hittar den här missilen, då ser man det som en nyhet och så flashar förbi. Det första man ska tänka på då, det är naturligtvis måste finnas bolag inblandade sådär eftersom det är ju så, den är ju skickad av någon och den ska till någon. Och, och så vidare. Så om man tittar på de här bolagen. Vem är det som kontrollerar den terminalen eller den hamnen eller motsvarande då? Så om man titta i den änden. Så kan man ta nummer. Om det är du som på den här bilden så var det ju så fantastiskt nog att man fick se ja, modellnumret på den här då, då. Och det i sin tur gör man kan ju... Det är bara att slå in det och titta. ser man? Har det funnits några där, sådana där i omlopp tidigare någonstans? Och det har det ju gjort då. Och sen kan man luska vidare den vägen. För det här handlar ju om att man måste liksom bilda sin uppfattning själv om vad det här handlar om för någonting. Och vara lite så sin egen detektiv eller sitt eget, sitt eget medvetandes detektiv ska man väl säga. Och eh, som vanligt så är det då, då gjorde man, gjorde man en sån här lustig, ja det, det är många nu som börjar med de här så att säga felsägningarna, det är inga felsägningar alls. Utan det är så att säga subtila antydningar och sen ändrar man. Oj, vissa vissa fel liksom. Och det var inte så. så här. Men då är det ju så att säga vad det är. Och Här påstod man då att det var Amazon som hade samröre med det. Och Amazon börjar nu svenska förstå att det där är ju någonting väldigt konstigt. Alltså Amazon, det finns, ja, det fanns det en Volvo som hette sådär och Volvo på den tiden, det var ju... Bolinder-Munktell då i princip i Eskilstuna och så vidare. Där ligger Amazons servrar nu förresten. Och, och när man tänker efter så har vi ju den här FRA-lagen som stipulerar då att här måste man spara på information. Det innebär att det som rör sig in från Atlantkabeln då via Trondheim och in längs E14 och Sundsvall mot Sundsvall alltså. Det måste sparas på svenska servrar någonstans och så har ju alla de här internetjättarna har naturligtvis servrar i Sverige då, passande nog då. Kan man ju tänka ihop då. Och den här missilen då i Florida. Den är väl inte så där skitsvår när man nystar lite i det och sen kan man ju komma och tänka på då när man har nystat på ett tag där så kan man väl... Behöver man inte... Man hittar något som heter Draken International. Ja, det stavas så, så det heter så. Och ja, varumärket Draken kan man tänka sig vem fan som har det då på tal om varumärket Amazon. Som är då som vi sa förra gången registrerat på en fysisk eller juridisk person i Luxemburg. Amazon.com alltså då. Och ja, det är väl inte sådär skitlångsökt att tänka sig då att familjerna Khashoggi och Hariri finns inblandad i det här om någon nu undrar varför kronprinsessan åker ner och träffar Hariri. Sådär. Och eh, när det gäller MBS och Saudiarabien så har han alltså haft fingrarna på Hariri han också. I det här. Och eh, ja, vi kommer snart att bli varse vad det här är för någonting. Och eh, på tal om klåfingriga svenskar som lägger sig i allting. Överallt, särskilt Kinas inre angelägenheter på ett brutalt vis enligt Peking med kniven där som ska skära bort giftet från benen och har en djupa stat inom sig som måste tas bort nu. Och det där, nu ska det gå i verkställighet och förmodligen har man säga, gjort så mycket så att man kan säga det här utan att det innebär någon skada. De kan inte skydda sig man går inte ut med det där innan så gör reklam för vad man ska göra på det sättet. Det är inte så smart. Men det förstår de. Och eh, vi kan väl säga så här att <laughs> när eh, man håller party i Wuhan, poolparty, så är ju det någonstans någonting man gör för att ge en signal. Och den signalen är ju liksom ganska otvetydig. Alltså den kan bara betyda en sak och Det är att man så att säga har problemformuleringsinitiativet eller vad alla fall bedömer sig ha problemformuleringsinitiativet i en tillräcklig omfattning. och I det här fallet vill man nog gärna inte missta sig i den saken. Så man är nog rätt så säker innan man öppnar käften och slänger ur sig olika saker. Och eh, Det här speglar, återspeglar sig naturligtvis i svenska medier när det här det blir liksom en an ett annat tonläge. Då. Och, och det var det än gäller nu, alltså för det här är som jag sagt så sagt, det här är en rad olika perspektiv och händelseförloppen sker parallellt. Och Det här ska så att säga vägas ihop hela tiden, vad som händer och sker, så att det spelar ut sig i en önskad riktning. Det här är vad strategisk planering handlar om. Och Det är inte så många som ens gör analyser på det sättet. Noga räknat inga alls i det här landet utöver den här kanalen och de sidor vi håller oss med och som vi pysslar på. Och det är ju lite tråkigt och man kan undra varför det är på det viset. Precis som man kan undra varför det hela tiden är så att man undviker att ta upp de här företagskonstellationerna. Och det kan vi säga först som sist att hålla på och kladda med 5G-historierna utan att adressera telekom, den som kontrollerar telekominfrastrukturen och så att säga, hela den delen och teknologin kring det där. När det dessutom är ett svenskt bolag. Jag menar, vad är det för jävla konstigt skit? Är inte det märkligt? Jag menar, om vi nu har då ett par av... Till och med Donald Trump säger att här har vi liksom ett par av världens, världens ledande globalister. Det var noga räknat en jävel med där som var ledande globalist. Han heter Jakob Wallenberg. Ja, men om han nu säger så, hur kommer det sig då i så fall att det är inga här i Sverige, förutom då den här kanalen och det vi håller på med, som ens adresserar någon till då, men det är ytterligt lite, ja, som adresserar att Investor utgör en problemställning i det här. För jag menar, det historiska perspektiv vi har att utgå ifrån i det här, det kommer att visa sig vara något helt annat än vad många önskar sig i så fall. Det är helt bombis. För omvärlden har ju börjat koka ihop det här på ett sätt som... Det snör ihop ordentligt nu kan man säga. Det är ingen diskussion om. Det duger alltså inte att sitta och hålla... Jo, liksom, no, men det är bra med Ericsson och de har gjort... det. Nej, omvärlden ser det inte alls på det viset. Och om inte de gör det att det har varit bra för dem, då är det nog bäst fan att vi inte heller gör det. Det har varit bra för oss, men inte för dem. Det är en jävla skillnad. Helt säkert. Och omvärldsutvecklingen är ju vad den är. Den är ju katastrofal. Naturligt, och det är alltid samma sak. Och vi har ju den fördelen gentemot andra länder att vi behöver ju bara gå, i princip googla Ericsson, ABB eller Atlas Copco eller något där. Då kommer vi i mål direkt. Ofta. Om vi tar ett land och sätter, då finns de ju där. Och så Vi sätter företagsnamn efter landet och sen så slår vi upp det då ser vi det direkt. Liksom. Och Sen går, finns det ju oftast en skriven historik, vilken tid och vad hände parallellt med den tiden då i omvärlden? Och vad hände politiskt i det landet samtidigt? Det är ju alltid samma förlopp, det är samma modus operandi med andra ord. Det är ju ingen slump att det alltid blir på samma vis. Det är bara inte så. Och... Kina är naturligtvis inte undantaget för det här som vi har sagt. Den här bilden av Johanna Joden beskriver det här vad det är för någonting med Erdogan och Xi, Putin och Trump. Det är precis det det här handlar om och det här kommer att visa sig med en glasklar tydlighet, helt säkert. De här dammarna, de, så säga, de håller fortfarande och man kan väl säga så här att man skulle nog inte ställa till något poolparty i Wuhan om man inte var säker på att de skulle hålla. Det verkar dumt alltså. Det verkar kaxigt. Men som sagt, vi vet inte säkert. Det kan vara på det ena eller andra viset. Men det verkar föga troligt att de är så opetänksamma i Kina. De är vana med långa planeringshorisonter. Helt enkelt. Och eh, ja. Det är naturligtvis, det skriks hjält och Hillary Clinton hon gapar på som en galning. Och eh, vad ska man säga? Varför gör hon det? Hon är pressad. Hon vet att eh, Clinton Foundation står för dörren nu. Hon vet att de här historierna med Russiagate och Wikileaks står för dörren. Det är ingen diskussion om det. De här, det börjar komma slutsatser i de frågorna som ja, så att säga har så att säga, en korrekt grundad analys eller är på en korrekt grundad analys. Och eh, ja, vad det leder till, det är inte så mycket att be för och det finns några helt fantastiska grejer att eh, utröna ur det här, kan man säga. Och eh, det trista är väl då snarast att eh, det är så få i det här landet som klarar av att dra det dit hem. Och omvärlden kommer att till en större del ha dragit de slutsatserna innan oss. och Det är därför som vi har sagt då, hela tiden att det här kommer att rulla in i det här landet. Det är omvärlden som kommer att vräka in här och kräva att det här ska ta ett slut. och Det går inte att stoppa på något vis. Att då hålla på som, ja, vad ska vi säga, Hans Wallmark har gjort det sista dygnet och så vidare. Där det är inte särskilt lämpligt helt enkelt. Och, Ja, man brukar väl kalla det för en dåres försvarstal mer eller mindre. Men som sagt, det, det här med globalismen är ett stort problem, det förstår envar. En, en, ett globalistiskt företagsintresse är naturligtvis inte intresserat av länders bästa. Det är intresserat av företagets bästa, inte något annat. Det är ju givet. Att, att, att sen då i Dagens Industri eller Svenska Dagbladet skriver att det är någon form av Artig, artig eller återhållsam nationalism eller vad de nu drog till med som driver då Investor. Det är ju rena jävla löjan. Så är det naturligtvis inte alls. Det, det finns inte alltså. Det, det är ingen drivkraft där. Det är Helt säkert alltså. Och eh, det är säkert då när Hillary Clinton står och skriker då att, eh, ja, så att säga, varnar amerikanerna för att Donald Trump och utländska intressen kommer att interferera i valet. Mm. Ja, visst. Men nu är det ju så att det finns ju Wikileaks dokument på att Hillary Clinton har tagit, betalt av, tagit emot betalningar av Gud och hela världen från andra länder fast det är förbjudet. Så jag vet inte. om man, Egentligen så ska man inte ta det här på allvar alls. Och eh, det här är helt löjeväckande. Det är naturligtvis Också pinsamt att se då att man börjar lansera det här med ja, sexualisera barn. Va? Det, ja, det är ju vad det är och, och det är naturligtvis som så att det här, det här moraliskt depraverade, det här, ja, vi tappar sin, den känslomässiga kompassen i tillvaron. Det är någonting som då får man naturligtvis ett, ett gäng moraltanter och så får man det här gänget då som ska anse sig vara frigjorda, då, men fast i helt skeva grejer. Då, då och ja, då får man två nya friska läger som kan kampa med varandra för att tjafsa om oväsentligheter. Och det är naturligtvis maktens metod hela tiden. och eh, När det här ska spelas, så måste man spela det på, om man ska avveckla det, så måste man spela det på enligt de, sp de spelsregler som gäller och har gällt tidigare, kan ju liksom inte gå in och spela det på något annat sätt. Det finns ju inte så. Det kommer inte gå. Det här sitter för djupt i strukturerna. Så därför måste så att säga Mike Pompeo och Mike Pence och alla de här och Donald Trump, de måste spela det här på det sättet så att man, ja, så att säga, kommer med till en opinionsbildningsmässig situation där det argument man för fram får gehör alltså. Och det går inte att ta på en gång alltså. Det går inte att säga så här, ni har varit dumma. Alltså det, den, den breda massan är inte där, va? där man kan säga vad som helst. Det, det går inte. Som sagt, som jag har sagt det här många gånger nu, att har man opinionen med sig, då kan man göra allt. Har man ingen opinion med sig, då kan man inte göra någonting, helt enkelt. Så enkelt är det. Och det måste man tänka på i det här. Och vi kommer någonstans att få se mer exempel på det här hur man, så att säga, föregår, alltså man skapar en tanke Och innan man kommer med budskapet. Man bildsättning till exempel på artiklar är en sån grej. Och det där är lite sådär lustigt då när man lägger upp en bild när man, så handlar det om att eh, Grekland och Turkiet måste gå till internationella domstolar för att, så att säga, lösa den här situationen. Och, och det, det är klart att, eh, när det gäller då så att tvisten mellan Ukraina och Gazprom, eller Ryssland och Ukraina och eh, Gazprom och Naftogaz, då är det sånt som, det, den löstes i Stockholm då i skiljedomstolen då där. Och, och det är naturligtvis en sån grej som Robert och Brian tycker det är sådär. Va? Det, är, det är liksom ingen höjdare de om vi uttrycker det som så. Men, och, och det, det, så kan det naturligtvis inte vara. Med, alltså partymålet ska sitta och döma ut det här. Det är ju liksom, bara skit. Naturligtvis förlorar Ryssland då. Men icke detta förtyd så är det så här att man har bildsättning till exempel på, i Sputnik då. Och så har man liksom massa militära båtar som ligger där. Men det tänker inte många på. Sig där, men det, i mitten på den här båten, då eller på den här bilden, så är det en lite större båt. Och den här lite större båten, det är en sån här, ja, ett helikopter helt enkelt. Och det här byggs av Frankrike det här helikopter och det skulle sålts till Ryssland. Det blev inte så, så det såldes till Egypten. och Egypten är nu inblandad, eller indraget i tvisten, eller ska alltså, teatern i Libyen. så Och det är Turkiet också. och Det här är ett sätt så att säga att så en tanke och sen får den vara. Liksom men nästa gång när det här, här fartyget dyker upp. Då kommer någon tänka, eller några tänka, så, här, men det där har jag sett förut alltså. Det där har jag sett förut. Och då är det inte så förvånande om det börjar dyka upp alltså, säga, ryska helikoptrar i Libyen. Då kan vi vara rätt säkra på att de där fartygen är i närheten. Så är det också. Så gör man alltså för att så att säga så de här fröna opinionsbildningsmässigt. Och Det är både så att säga i text och via bild man gör det här. Och Det här handlar alltså om opinionen och så att säga informationshanteringen hela tiden. Och Så är det bara. Och eh, vi kan väl Ja, säga så här att vi tog ju upp Ivar Arpi och varför vi gjorde det, det är för lite komiskt för Ivar Arpi har ju ett påbrå som, ja, om man säger som så, alltså det är, det är vad det är helt enkelt. Så, och ja, vi kan väl konstatera då att när Svenska Dagbladet då, för det var Svenska Dagbladet som han hade skrivit det här som vi refererar till, börjar Ja, erkänna då att Twitter bestämmer vad människor ska skratta åt. Ja, då är det väl som det är. Då är det skademinimering. Big time. så Det är inte så att Svenska Dagbladet skriver det här av den anledningen att de vill befolkningens väl i den meningen att de ska vara upplysta och medvetna. Så är det ju inte. Och eh, det här kommer ju som sagt slå tillbaka in i Sverige med från till exempel USA, den här utvecklingen vi ser omkring oss. Och många av de här gubbarna som har varit i farten kommer att hamna på kåken. Så är det bara. Och man kan väl se som Trey Gowdy sa, det är faktiskt fler FBI-anställda som har blivit åtalade nu än vad det är medlemmar i Trumpfamiljen som har blivit åtalade. Så är det också. Och det kanske säger någonting för med hänsyn taget till att man påstår att det här har samarbetats med, det har samarbetats med ryssar. Men vi kommer tillbaka till det här strax. Och eh, det är väl inte sådär eh, mycket att be för när det gäller Mellanöstern egentligen som konfliktzon vad det här är och det börjar också krypa fram på en massa olika sätt. Och Det är viktigt att hålla i huvudet att det här handlar om den djupa statens närvaro i Mellanöstern och den djupa statens funktion som konfliktskapare. Och Då är det precis som vi sa förra gången att när till och med Benjamin Netanyahu säger att nej, Israel har aldrig varit en demokrati. Här är det den djupa staten som bestämmer. Då är det otroligt märkligt att djupa staten som begrepp inte ens finns accepterat hos den svenska allmänheten. Om ni nu Netanyahu säger om Xi Jinping säger det, om Donald Trump säger det, om Vladimir Putin säger det och om Recep Tayyip Erdogan säger det. Ja, så är det fortfarande som Kent Werner säger det. är det där begrepp som inte finns. Okej? Okay. Men det var ju bra. Han vet väl då då? Och de är konspirationsteoretiker. Men svenska folket tror ändå på vad Kent Werner säger för han är på TV och han har ju skrivit en bok, Allt är en konspiration. Ja, faktiskt. I det här systemet som bygger på förtroende, så bygger det just på förtroende. Det bygger på att man inte vet. Det är vad det För visste folk till exempel hur pengar skapas? att det är privatkontrollerade, räntebelastade skulder, vilket gör att systemet kräver evig tillväxt på en ändlig planet. Ja, då skulle ingen tro på det här längre. Om man dessutom klarar av att tänka ut att det innebär att allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad i en allt snabbare takt. Då skulle absolut ingen gå med på det här en enda dag till. Så det bygger på förtroende. Det är helt säkert. Inte på något annat. Då skulle det inte finnas kvar. Då skulle det vara borta. För länge sedan. Och det får man vara jävligt korkad för att fatta. Så är det bara. Och eh, naturligtvis, det blir bara dummare naturligtvis också. Häromdagen så var EQT, ägarna var rikare än familjen Wallenberg och dagen efter så redovisas familjen Wallenberg som huvudägare. Det är svenskt. Och då skulle man ju tro liksom att då skulle någon åka in och proppa. Ja, redaktionen där. Som, som, alltså, nu ska man inte hålla på så, men ändå. Alltså, vi kan väl säga billigt i alla fall. Ja, och, och, men nej, utan det står ju där och tidningarna vill ju oss väl. De vill att vi ska vara upplysta och medvetna. För annars hade ju någon sagt, vi har ju till och med en pressombudsman och vad fan det heter. Och, och varför har vi sånt då, tro? Är det därför att de här har gjort ett sånt jävla bra jobb? Så att det inte Alltså själva förekomsten av de här prylarna som vi alltid har. Vad beror det på? Ja, det beror på det ja. Det, ska, alltså det är för att så att säga manifestera den institutionaliserade korruptionen. Det är anledningen helt enkelt. Och det här måste man någonstans nu börja ta till sig. Man måste ifrågasätta de här grejerna, det går inte och Det kommer inte bli en förändring där som innebär att man då ja, man kan gå tillbaka till sin vardag igen med det som har varit. För det kommer aldrig komma tillbaka någon sån vardag. Någonsin mer. Det är inte ens nära. Det kommer att bli stora förändringar. De här förändringarna kan bli till det väldigt mycket bättre också om vi väljer att göra det så. Men om vi ska sitta och sura för att det inte blir som förut och att Sverige var så bra förr, ja då lär vi jävlar att sitta och vänta. Då ska vi nog inte hålla andan för det i alla fall. För det kommer inte att hända helt enkelt. Och eh, det kan ju låta lite tråkigt och eh, trist sådär. Men eh, man kan ju skratta åt det samtidigt också. Det är för jävla patetiskt alltså. Det, det, alltså Hans Wallmark han har minst, han, Ja, Han har haft ambassadören från Belarus på kontoret va, och presenterat regimens officiella talespunkter och, och fått det för sig då. Och då fick han höra ett och annat. Ja men shit alltså. Här är det valutaregim i det här landet. Det säger de själva. De säger inte att de har någon jävla regim på det sättet, men vi har det. Ja. Och, och vi kallar honom för diktator. Jo men han är diktator, men vem fan håller för med underrättelsetjänstens informationsunderlag då? Vem är det? Ja men det är vi ju. Eller Sverige eller Eriksson, då. då? Vi, Sverige kommer få bära för det, det är helt säkert också. För vi har varit slappa och inte tagit, sett till att det inte kan vara så. Hur som helst, eller också har vi tyckt att vi tjänar ju på det. Ja, och de betalar ju jättemycket skatt här i Sverige. Jättebra liksom. Ja, och de har inga bolag där borta där de gör sakerna heller så. Men det är bra ändå för oss liksom så. Vi tjänar på det. Ja. Och eh, man kan väl säga så här att när man börjar snacka om att det här handlar inte bara om geografi utan också om anda och attityd. Då har man sagt en del för mycket helt enkelt. Det är helt oseriöst. Och att den här tokkärringen då som har valt att kliva upp som marionetter i sammanhanget då, åker ja, till Litauen. Ja, det tror fan att hon åker till Litauen. Hur, alltså, tänk så här, hur skulle det ha sett ut om hon stannade kvar i Vitryssland eller Belarus då? Ja. Och så hände ingenting. Ingenting hände. Utan hon bara fick ja, som vanligt allting rulla vidare. Hur hade det sett ut? Men den galna diktatorn som mördar och slår ihjäl då? Var... För ingen kan väl tro att han skulle vara så jävla dum så han låste in henne eller något sånt där? Nej. Men då åker hon istället till Litauen och genast står världsmedierna där, beredda att publicera vad hon än säger. Ja, och det säger hon. Som hon är åtsagd att säga. Det är helt säkert. Och inget annat. Och När Hans Wallmark är så jävla korkad, så han inte fattar att vi fattar det. Då är det extremt illa ställt helt enkelt. Sen kan man ju undra så här att... eller om... Borde det inte vara liksom ett rena ramaskrit över att säga ja, det borde det vara alltså. Men tro mig, det kommer. Det är många som begriper det här nu. Många, många, många är det. Så det här är inget, inget bra tecken när de försöker chansa så här vilt. Precis som Hillary Clinton gör. Om man tittar över hela linjen hur de beter sig då. då de som kramar den djupa staten då. Ja, det här är ju desperationsåtgärder naturligtvis. Men Wallmark måste väl för fan fatta att när hon flyger till Litauen, ja, då är det ju att erkänna för fan att hon är en marionett. Inte fan skulle Lukashenko vara så dum så han krökte ett hår. Han skulle ju sätta världens bevakning på henne, så det inte hände någonting. Såklart. Det är samma modus operandi alltid och det går igen och vi kommer tillbaka till det när det gäller Navalny då och det är också en jävla kalanka teater och ingenting annat. När vi ser då vad som händer här hemma då så det här får ju återverkningar naturligtvis för man vet ju då att det ekonomiska haveriet är ovillkorligt så att säga eller systemhaverit Ja, om, om övergången blir smidig eller inte, det beror ju på oss själva naturligtvis. då. Men, men att, att systemet som sådan funktionsmässigt har redan havererat, det är överskuldsatt och så att säga, det råder stagflation i systemet som helhet. Och eh, Det är skuldmättat alltså. Och, eh, det innebär ju någonstans också att när politiker som börjar, så att säga, inte riktigt följa rågången inom partilinjen då, så att säga, då, då kommer det ju bli så att säga, friktioner där och konflikter inom partiet. Och det innebär att då får man se en massa avhopp och sådana här grejer. Ett sånt gäng då som har tröttnat på det där det är då Sverigedemokraterna i Bromölla. Det är väl inte så otippat liksom att Sverigedemokraterna kommer vara ett av de partierna som blir det hårdast drabbade av det här. För det är trots alltså så att en hel del av de Sverigedemokrater som finns eller har funnits då har ju blivit Sverigedemokrater av någon anledning. och den En anledning kan ju vara att man har börjat då misstänka eller tro i vart fall att det, det på något vis inte riktigt är på det sätt som man säger att det är när det gäller de andra partierna. Det kan ju vara avhoppade socialdemokrater eller moderater eller vad som. Är där. och, och därför är det naturligtvis så här, om vi pratar om det här opinionsbildningsmässiga underlaget, den myllan som det ska växa ur när man ska så de här fröna, så är det naturligtvis, Sverigedemokraterna är ju lättare så att säga. På det sättet. Nu är det ju tyvärr så att det där är ju då numera så att, ja, Jimmie Åkesson går och förespråkar, ja, munblöja. Va? Och ja, det, det säger ju en hel del då, alltså vad det är och, och ja, man, man kommer ju liksom inte in i riksdagen överhuvudtaget. Alltså man, man, man får inget så att säga. Ja, ljus från de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna om man så att säga i, anför någonting annat helt enkelt. Det är ju lite så det är. Det, då, ska det vara något, då är man därför något riktigt dåligt så alla ska få klart för sig att man är dålig. Men mest är det tystnad som gäller då. Det är det viktigaste av allting då. Och eh, det är Navalny då som är lite het i medierna nu då och Ja, Aftonbladet visste ju inget. Varför blir så många av Putins antagonister dödade eller mördade eller torterade? Oh, Vad det nu var. Drog till som vanligt och sådär. Men mm, då kan man ju säga så här då. då. Hur stor är chansen då, då? För det första är, är, är ju då Navalny, han har hållit på länge. Han har inte lyckats åstadkomma någonting i de sammanhangen. Han, han får inte, han är en alltså, internetgubbe då, men han får inga sig. Och, och det är ju ett rätt stort land där och det är ju vidsträckt så det räcker alltså. Det är det största landet på jorden alltså. Geografiskt. Det där går inte att sy ihop helt enkelt. Så han, alltså, och, och det kan, borde man egentligen ha vetat tror, kanske man visste från början också. Men ja, hur som helst då så. Politiskt sett så har han spelat ut sin roll. Han, han har liksom inget värde längre i det här. Och det är ju samma med den här tossen som blev skjuten, han är ju också helt värdelös. Och, och där kan man ju säga så här att, och där, alltså det är ju samma modus operandi hela tiden, precis som jag sa nyss då. Med den här tantan som kliver upp där mot Lukasjenko. samma systematik alltså. Och då den här första då som blev skjuten där och han... Han var ju helt förbrukad och försökte man göra honom din martyr då, då naturligtvis. Så har han i alla fall ett symboliskt värde då, politiskt. För det här med att dra folk med sig och genomföra djupa statens politik och de här sakerna, det, det dög inte så bra. Och det är samma sak med Navaldi. Ja, Så vem fanns som tjänar på att han blir förgiftad och hamnar i, i den djupa statens världspress? Ja, men vem är det som vinner på det? Jag menar om, om man var... Vladimir Putin själv då, ja, då hade man väl sett till att, man hade ju vaktat den där som fan då, för, från sånt alltså. Och se till liksom att han... För man, så all den stund som han är politiskt död, och, och medan folk har namnet i minne, då är det ju någon som kommer att slå mynt av det, eller då kommer de ju att slå mynt av det här såklart. Så det är ju inte så konstigt då att det första som händer när han blir förgiftad och säger, naturligtvis säger Eh, Kreml då att det, om det är något föreligger något behov då för behandlings, om det föreligger behov av för behandling utomlands ifrån, eller så att säga, att han ska behandlas utomlands så, så kommer då så att säga sådana förfrågningar då att bemötas positivt och sådär, om, om det föreligger behov alltså. Och eh, naturligtvis så kommer ju då, ja efter något dygn, då, då kommer ju en, en utlåtande från Kreml som säger så här, nej, och läkarna då, att det finns inga tecken på förgiftning varken i blod, i blod eller urin. Och då är ju det samma sak som att han kommer inte lämnas ut. Ja, det är av det enkla skälet, därför att Tyskland vill ju ha ut honom. Ja, och det, om man kommer till Tyskland så kommer han med all säkerhet att dö. Och då kommer hitta både det ena och det andra i blod och urin. Det är helt säkert. Ryssland fattar också hur man spelar det här spelet. De enda som inte verkar fatta det, det är svenska journalister och därför fattar inte det svenska folket det. Men det är precis så det går till. Det är på samma sätt hela, hela, hela tiden. Alltså man, det är ju politiskt självmord att stöka till det, menar nu Som visserligen är helt värdelös, men han blir ju liksom en symbol istället. För att precis som Aftonbladet skriver, varför dör så många och bla, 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 bla. Och vem är det som har ordnat så de här bla, bla, bla har hamnat där har hamnat då? Ja, det är ju inte Putin för då han ju hjärndöd. Jag menar, det är bara att komma ihåg det var när vi var små. Eller, inte, ja, klart, de, de som är lite äldre då. Vi, vi kommer ju ihåg i alla fall när man fick lära sig historierna om eh, Idi Amin. Ja, och han dödade så in i helvetet med folk, fick man höra då. Ja, ja så han slängde dem i sjön. Så krokodilen där, det är världens största. Så mycket folk slängda i Victoriasjön. Ja, vad fick man höra då? Ja, och, och. Tittar man på en kartbok där, det var en stor sjö liksom. De måste slängt mycket folk liksom. Ja. Och, och, och på den vägen nere, Vi får inte höra hur det egentligen går till. Och ja, vet man för lite, då kan man inte sätta det i något sammanhang och då blir det jävligt tokigt. Liksom. Stora krokodiler där berodde på att Idi Amin var elak alltså och slängde folk i sjön. Ja... Och eh, ja, vad kan man säga? När det gäller Navalny så är det ju faktiskt så här också att eh, det finns en film då på, Ann, på honom och Carl Bildt då förstås. I det här sammanhanget så ja, vi har lagt ut det där igen då. Vi la ut det här 2018 någon gång och vi var på den bollen tidigare också och det är klart att i det här läget då är det ju inte så sådär skitbra att där de här filmerna kommer ut. och finns på Facebook-sidan och finns på bloggen. Och eh, ni kan titta på dem. Och, det här, och så är det ju text utvecklat i det här hur det egentligen förhåller sig i den här situationen, mer det här då. då. Och det, det, det är liksom inte mycket annat än att... och Alla som tvivlar på att Carl Bildt så att säga går Investors ärenden, de får väl fundera ett tag till på det så kan de läsa de här texterna och titta på den filmen sen då. då möjligen, men, men alla som har begripit så mycket i vart fall, de kan ju göra det direkt då. Och, och det finns inte så mycket att tala om i den saken egentligen. Och Navalny är alltså politiskt död, helt säkert. Och nu kommer han naturligtvis att blir kvar i rysk vård. Och tills han är helt frisk i alla fall och de så att säga, med, ja, kan säkerställa då att det inte blir några politiska påföljder. Ja, och, men det är klart, släpper de iväg så alltså kommer det alltid finnas risk för att det så att säga, blir försök att göra politiska poäng av honom som figur. Då då. Och hans enda politiska möjliga poäng just nu det är död, helt enkelt. Och ja, det passande nog så är det naturligtvis Carl Bildt som är i farten då. Och eh, Kina kommenterar det här partyt, eller då, i Wuhan och säger väl då att det är sura druvor som gäller där. Helt enkelt. Det är när västerländsk press som håller på som de gör. Så ja, helt enkelt. Och coronan är inte vad den har beskrivits vara helt enkelt. Och det kommer alla bli varse också. Det är ingen snack, det är en opinionsbildningshistoria. Så eh, då är det naturligtvis många frejdiga som tycker att det är Carl Bildt som ligger bakom. <laughs> Nej, det är det inte. Utan Carl Bildt är bara ett verktyg han också. Ovanpå George Soros helt enkelt. Närmare toppen på Investor än vad George Soros sitter. Och eh, naturligtvis kommer då alternativmedierna här i Sverige att eh, föra fram att Nos George Soros har en ekonomisk plan för världen och skuldsättning och sådana här grejer. Och man får väl ta det för vad det är lite grann. Det blir, ja, det blir inte ens lustigt och det är inte ens sött heller. Så det, äh, Man måste se igenom de här grejerna nu och eh, varför måste man det? Ja... Det är väl så att eh, om då det kryper fram historiska faktum, eller fakta, som eh, beskriver en massa saker. Då får man inte liksom slänga dem bara över axeln sen och tro att det, det ledde alldeles. sen stannar det inte och så det om på något vis och såna här grejer. Så var det inte egentligen då utan eh, det sitter ihop men det måste man komma ihåg också. Och Nu kan man säga så här när Kina vänder sig inåt för att köra, skära bort giftet. I samma andetag säger att nu är det dags att återuppta handelsförbindelser och sluta med handelskrig med USA. De närmsta dagarna. Då har vi kommit till en spelväxling, alltså en vattendelare. Nu kommer någonting hända. Nu kommer ett perspektiv bli två eller två blir fyra. Eller? Motsvarande. Nu kommer någonting att hända. Nu kommer någonting att ske. Och därför har vi den här, så att säga, panikutvecklingen på Wallmark. Snackar om att det här handlar om lite spirit liksom. Ja, kan man ju säga. Ja, det kan man verkligen. Lönespecifikationen menar han då egentligen. Och... Eh, Ja, jag vet inte. När kontantnalle, nu, han är ju RF-bas också för säkerhets skull. Man tror ju inte fan det är sant. Karn har suttit på precis enda jävla dåligt politiskt ställe. Och, och naturligtvis, det är signifikativt nog alltså. Ja, och... Eh, ja, man storknar ju helt enkelt. Alltså, det är ju den värsta Stockholmsbyråkraten i modern historia nästan. Han har verkligen fått till det. Helt säkert. Kontantnalle kräver att det ska bli snabbt besked om bidrag i... Svenska Dagbladet kräver han. Det är ungefär, han, han, och han kommer vara lika fram, exakt lika framgångsrik i det som han har varit i att betala, eller bevara kontanterna, faktiskt. Lustigt nog. Han är precis som vilken ombudsman som helst, eller pressetiska nämnden. De det är en massiv försvarare av Stockholms byråkratin. Helt säkert alltså. Han ska göra precis det omvända mot vad han är ditsatt att göra. Och Det finns ingenstans som någon kan peka på att det inte har varit just på det viset. Det är det som är lite komiska och ändå har han varit liksom på så här många ställen. Ja, och kontant han är i alla fall säker på att nu kommer det bli cash till sporten alltså. Ja, okej, okay. fint. Vi hoppas väl på det då liksom. Och ja, vad ska vi säga? När det handlar om det svenska rättssystemet som det nu gör i väldigt stor utsträckning så kan man väl säga så här, mututredningen mot Eriksson, åklagaren letar högre upp. Okej? Okay. Vilken konstig förundersökning. Är det inte sekretess på den? Ska det inte vara det? Jag trodde det ja. Nej, det var fel tydligen alltså. Nej, de har koll. Ja, hur vet alltså, mm, du? Alltså, Hur? Alltså. Det är bara i Sverige alltså. Alla, alla andra hade liksom, men vad fan, det är ju larvigt liksom. Ja, och det är för att stilla nu, nu är det ju uppenbarligen så här också. I de här lederna finns det människor som tittar till exempel på det här klippet. Då vet du vet ungefär att det här med Ericsson är jävligt skumt. Alltså. De finns överallt. Alltså. Det, det, det är viktigt det här med Huawei. Det kan minsann välta hela länder hur lätt som helst. Och, och Det verkar inte orimligt att faktiskt att Erik åtminstone har en liten kraft i alla fall någonstans. Sådär. Eftersom de gör samma saker och så. Liksom. Ja. Och Därför så blir det någon form av då måste man så att säga opinionsbildningsmässigt minimera så här, titta här nu då liksom, myndigheterna tar tag i det här och bla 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 bla. bla. Ja, i själva verket ingenting då. Och ja, det är minsta möjliga insats då, då som leder det här utredningsarbetet, det kan vi vara helt säkra på. Men man känner att man måste ta upp det, vi gör någonting åt det här nu, bla bla bla. Ja, men vad säger som att säga till Lukashenko då, eller säga till, till Eriksson att sluta avlyssna telefonerna? Alltså, och ni behöver inte, om ni nu gräller på hans förtryck behöver ni inte bidra till det då åtminstone? Skulle man ju kunna tänka sig sådär, men nej, så är det ju inte. Men stäng av strömmen för fanförande och få se uppkäftiga ner. Efter en stund. Nej, nej, nej. Här kommer Wallmark och Päser liksom. <laughs> ja, men vilken jävla stekare alltså. Det, alltså. det är helt oseriöst. Helt oseriöst är det. Han kan ta Marcus Oscarsson i hand, ta med fan alltså. Och eh, ja, vi tänker väl på att eh, stackars Mattias Våg nu. För Bilbar, han har just så att säga åtalat 200 pers då med för federala brott och gjort tusen frihetsberövande. Då då. Och ja, det var väl tråkig historia. Och ska vi gissa på att det där kommer att växa? Ska vi gissa på att de här kravallerna i Hamburg, eller var det Berlin? Jag kommer inte ihåg. Hur som helst, där så att säga jag fick skulden då av Mattias Våg för att ha startat det här drevet som gick i medierna mot honom. Eller gick på internet ska jag säga, inte i någon ägardirektivstyrda medier precis. Där är han kompis med alla. Ja, och ja, vad ska man säga? Vi får väl säga lycka till! Det kommer bli bra för dig, ser det tror vi och vi är, vi är jävligt ledsna för det. Alltså, verkligen. Tycker det, trist, tycker det är trist att det ska gå så här för dig. Ja, det verkligen Martin, han har verkligen varit en klippa helt enkelt. Och ja, tyvärr så är det ju som det är. Men hur som helst då, vad är det som händer i stort då runt om? Och där händer något jävligt intressant då. Och och vi ska väl inte säga så där hårt att vi tror att många världsledare tittar på de här klippen. Alltså, de har säkert avdelningar som kanske gör det i och för sig. Då. De måste ju ändå ha klart för vad som händer här inne i kärnan. Alltså, det är bra att veta. Kanske, så där. Och, och Vi försöker dra vårt strå till den stacken helt enkelt. Alltså, det, det är väl så. Vi poängterar gärna de här grejerna med Boschaffärer och så att mm. säga Salman Cromwell och Dalsbrödernas advokatbyrå som höll på med exploatering av kolonier och sådana här grejer. Och så vidare och så vidare. Och, och det har ju vi gjort då i, i ja, länge, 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 länge så här. Och, och jag själv har gjort det i, ja, sedan i början på 2000-talet alltså. Och eh, då, då blir det ju lite sådär lustigt nu, för nu börjar det komma utifrån tillbaka. Nu har det vänt, nu kommer det inåt så här. Det kommer inrullande nu, precis som jag sa, det kommer komma ut från och komma, komma in här. Ja, här är det ju så att säga formaterat som det är formaterat. Här, det, det har man ju lagt sig vinn om att det ska vara. Alltså, de har inte slarvat i den delen på något sätt. Och eh, Det finns ju alltså allt ifrån Raoul Wallenberg och Israel till borsaffärer och så vidare. Och så vidare Det här kokar ihop nu då på ett rätt så käckt sätt. Och en grej som så att säga, talar om, så att säga, högt också, om medvetenheten i kärnan på att det här det är en sån som ja, Jonas, eller vad ska jag säga, Christer Gardell säljer aktier i Ericsson. Det är inte så att Christer Gardell har så mycket att säga till om. Han måste ha bankan också han också och allt det här vanliga skiten. Alltså, han är ju avlyssnad. Jag menar han kan inte göra och tro att han kan göra affärer utan att de kan avlyssna. Lägg av liksom. Det finns ju inte på en karta liksom. Alltså. Avlyssnar de presidenter i andra länder så hur jävla farligt kan det vara att avlyssna affärskonkurrenter på hemmaplan. Så det finns liksom inte ens... Det finns bara inte ens helt enkelt. Hur som helst, när Christer Gardell säljer aktier i Ericsson så är det liksom... Ändå ska det föreställa någon form av tecken då, då på att... Och det, det kan man väl säga så här att... Ja, det är Investor som räddar lite pengar. Det är vad det handlar om. Det är vad det handlar om. Och då har han sålt en hel del då. Och... Eh, vi... Eh, ja, så att säga. Kan väl tänka oss någonstans att... Eh, vi säger Ukraina fortfarande alltså, men det börjar luta lite åt jorden, Assange, här, för här har man alltså kommit fram till ganska dramatiska grejer. att eh, När det gäller Assange då, hur det här har gestaltats, där kan man säga så här, när William Burd, just, justitieministern i USA, han har alltså bett brittiska underrättelsetjänster om hjälp med att göra ett, så att säga, inside-jobb på amerikanska underrättelsetjänster och det får man ju säga är hyfsat magstarkt. Och Sen kan man ju då ja, fördjupa sig i detaljerna kring det här det är bara att läsa de artiklarna vi delar och så får ni en klar bild av det här. Men det är en, en rätt så praktisk grej med det här där man konstaterar då att underrättelsetjänstkollektivet i USA har varit gravt beroende av att för att upprätthålla bilden av den här Russia Gate-historien så har man varit tvungen att göra som man har gjort mot Julian Assange. Men då är det så här att det finns ju en anledning till att han satt på Ecuadors ambassad i botten. Den bottenliggande anledningen, den var ju något annat. Men och då, då blir det här med tidsaxlar hela tiden som man måste jämföra. Och hur kommer det sig då att man redan då någonstans visste att den här måste vi se till att hålla still medan vi låter de juridiska kvarnarna mala sönder honom. Katastrofen med Assange, den var liksom ingen katastrof egentligen än den dagen Donald Trump blev president. Hade inte Donald Trump blivit president, då hade det varit illa ställt för Julian Assange. Det är helt säkert. Helt bombis. Men vad som för svenskt vidkommande är då liksom rätt så viktigt i det här och det som vi kanske ska tänka på och man ställer sig frågan, vilken anledning fanns det egentligen till att det svenska rättsväsendet agerade som det gjorde? Redan så långt före det här med Russiagate och så vidare. Vad syftade allt det här till då? Och Det här kan bara vara en sak, helt enkelt. Och Det har ju Edward Snowden för och berättat om. När det gäller det här, Swedish Kings of Cyber War, så är det faktiskt så att Sverige är ingen liten byfående nation på det sättet. Vi är en en nation på rätt många andra sätt, men inte just det sättet. Och I och för sig så är det ju inte Sverige som nation eller land utan det är helt enkelt Eriksson som är vad det är i de sammanhangen. Och eh, Annars så är det ju liksom ja, ganska så klart då om man tänker sig det här hur med ja, Cambridge och allting. De här professorer och så vidare, och så vidare här. Det här är ett fulspel helt enkelt och det är belagt, det går liksom inte att diskutera bort och det här kommer att säga, skuldfrågan eller skuldbördan kommer att fördelas över underrättelsetjänstkollektivet och frågan är vad som ska bli kvar, det har vi sagt hur länge som helst också, så frågan är vad som blir kvar av det här efteråt. Det är väl inte så jävla säkert att säga att, att det blir det ena eller andra och det kan ju behövas bantas en hel del skulle man kunna säga. Och ja, man kan ju säga så här, det är ju amerikanska armén består av ungefär den reguljära armén, alltså. det består av ungefär 300 000 personer. Det kan man säga så här, det beskriver inte stora delar av det amerikanska underrättelsetjänstkollektivet. Så kan man säga också. Och ja, vi kan ju tänka oss att den svenska delen och det svenska rättssystemet, precis som Robert O'Brien säger, det kommer att visa sig vara vad det här handlar om för någonting. Och eh, ja, när tidningarna börjar då, eller medierna utomlands då börjar främst de alternativa då börja belysa det här med... Alltså, hur, vad är egentligen en, varför är det här en konspirationsteori och vad, när man säger så här då blir man stämplad direkt och så vidare. De börjar göra de analyserna mera så att säga Sverigeanpassade. Skulle man kunna säga så här, Då vet man att Nej, det, det kommer att konvergera in mera. Och samma sak med här Assange. Den frågan kommer ju att komma. hur kommer det sig att, ja, Allt det här med underrättelsetjänsterna, det är ju uppenbart, det går att belägga här. Men hur fan kom det sig att han hamnade på den här ambassaden från början? och Det var ju, någonting som hade, var ju lång tid innan också, för säkerhets skull. Jag menar, det här var ju konstigt. Verkligen. Och Man måste alltså ha bort Donald Trump helt bombis för annars så är det helt säkert att något annat kommer att exponeras. Och Det är de här skickliga industrialisterna, globalisterna som kommer att exponeras. Och I det svenska fallet så har vi inte just sådär jävla många utanför Investorsfären. Helt enkelt. Och Ja, vad ska man säga mer? Det kommer naturligtvis ytterligare poänger i det här. Det kryper fram nu. Familjen Kennedy har ju haft en långvarig schism med då ja, CIA då och ja, vad ska man säga? det det här när det gäller då Hela, hela det här upplägget eller vad man ska kalla det för så kan man ju säga så här, vi, sa, vi alls sammanfattar det så här. Att man börjar med Salvan Cromwell och deras verksamhet och man, de exploaterar kol, kolonier då och så vidare. skött juridiken kring det här då. då. Och, och sen så kommer man då till ja, Salvan Cromwell och sen kommer man till bröderna Dull och det är Allen och John Foster och så vidare och John Foster som fick en kardinalson eller en son som blev kardinal och så vidare i det här. Men bortsett från det så kom man ju även till förlängningen till familjen Bors genom CIA och så vidare. Och så där. Och CIA behövde telefoner redan då, avlyssning och så vidare. Och sen var det ju så att Allbröderna försvarade då bröderna i Bors-affären då. Och det här har vi beskrivit massor med gånger alltså. Och det går inte att sitta och dra här på en timme, liksom. det räcker ju inte. Utan det, det tar massa tid då köra igenom det där. Så det får ni läsa er till helt enkelt på bloggen då. Och eh, ja, det är en del av vad vi pratar om det på föreläsningar också, så för de som absolut inte orkar, men inte alls lika utförligt sådär. Och för det är tråkigt att prata om. Och eh, så kan man ju dra oss till minnes då när det gäller det här. Vilka skapare kalla kriget? Vilka tjänar på det? Vi har vet det här med kryptograf. Vi vet det här med Boris Hagelin. Vi vet att ryssarna hade en kryptograf. Vi vet att eh, Ja, så att säga, de här jävla kryptografmaskinerna, de till exempel i Viet så hade Viet en kryptografmaskin för att hålla reda på amerikanerna som skulle få lite, så att säga, effekt i insatserna helt enkelt. så det är hyfsat förräderi. Så, alltså det har varit dubbel, dubbel, dubbelt hela tiden. Då, så här. Ja, och då, då kan man ju säga så här att när, när och, och då var ju så att säga det kalla kriget redan igång. Och, då gjorde Kennedy så han höll ett tal då på universitetet i juni 63, där han förklarade slut på kalla kriget och tillkännagav att Förenta Staterna skulle upprätta vänliga och fredliga förbindelser med den kommunistiska världen. Det skulle han ju inte ha gjort. Och När man börjar komma så långt utomlands ifrån och då liksom då är det inte så jättelångt kvar till man hittar de här andra delarna, de sista delarna. Precis som man i, när det gäller Assange kommer hitta den här delen. Att, menar, vad fan, hur fan kom det så att han satt på ambassaden från början? Liksom? Det, det innebär ju att någon, det, måste ju ha, det måste ju hänga ihop liksom, på något vis. Hur fan kan det hänga ihop? Och Då kan man säga så här, vad var det Assange pysslade med då? Det var ju liksom något jävla internetskit och, och, och liksom sådär. Ja, det var liksom underrättelsetjänster och sånt också kanske. Okej, okay, då så. De, de slutsatserna kommer man dra och det är ju inte så här, det är inte åratal bort det kan jag säga. Och, och samma sak här, där kommer man ju då komma fram till då att, ja men titta här liksom, det är ju de här jävlarna nu igen alltså. Titta. Och sen kommer man komma fram till de där globalisterna som, och industrialisterna som står där bakom. Regeringen står ja, ett halvt eller ett steg bakom och så står ja, industrialisten och globalisten själv där lite framför dem. Snett bakom, till vänster om Donald Trump. Från här framme sett alltså. Ja, och så vidare. I den månaden inte står och tittar på Stefan Löfven och kung bin Salman när de hälsar på varandra. och står han i bakgrunden och tittar på dem också. Och så vidare sådär. Och eh, ja. Pompeo han tycker att eh, saudierna måste hållas från att få kärnvapen. De har visserligen tillgång till en hel del andra grejer sådär från ABB. Och, eh, ja, annars brukar han vara ganska pigg på att se till att saudierna är beväpnade i tänderna. Men vi kan väl säga så här, det går väl ut på att är ett exempel som gör att ABB inte ska sälja reaktorutrustning dit under de formerna att djupa staten fortfarande har någon inflytande i Saudiarabien. Det här är med andra ord teater för att spela upp för att bli av med den staten och ABB i det här fallet. ABB ser ju faktiskt ut att bli uppstyckat rätt ordentligt också. Det verkar svårt att tro att länder ska Ja, så att lägga sig själva i knät på någon som har hand om deras kraftförsörjning. Det verkar ju extremt korkat, skulle jag vilja påstå. Och det begriper Mike Pompeo helt säkert. Och han spelar ju det här skickligt. Det får man ju. Han både kan ljuga, skälla och bedra. Flytande har han ju själv sagt att han lär lärt sig på, ja, på med de militära skolorna. så jag fick inte lära mig det så mycket på de skolorna jag har gått i Men det kan ju vara. Han gick väl lite andra skolor kanske. Ja, i Sverige var väl inte så mycket på den bogen då. I alla fall. Och ja, vad ska man säga? Vi kan konstatera då att man börjar på... Ja, utlandsmedier då, komma fram till den slutsats som inte svenskarna har kommit fram till som jag så att säga inledde lite med här. Man måste titta på de här företagen va. Det är ju där, hela tiden. Alltså det är samma typ av för samma företag och det är samma gubbar. Det är lite småsanis här i Sverige. Det är Sjökvist, han byter keps och ställer sig på olika sidor en disk så här. Och så tror svensken att det är olika personer på något vis. Det är ju lite så, men andra länder går inte på det där riktigt lika lätt. Och där har man då, ja så sagt att det, det har man visat då att det är ett väldigt litet antal företag då bör man komma på då som styr alltihopa det här. Och en, så säga, bra pryl i det här är att man, eller dålig pryl fast bra nu alltså, är bra. Det är att man från Investors sida till exempel, man kommer på det här skittidigt alltså. Att, alltså man, man måste ha de så att säga, strategiska flödena. Det är ju liksom... men har du kullagerkontrollen? Har du ja, då blir det ju jättesvårt att göra maskiner eller göra någonting, bygga något tekniskt om du inte har kullager till exempel. Så alltså kullagerna är ju en jävla central del i mekaniska komponenter eller delar. Eller maskiner. Det är en viktig grej då. Till exempel. Så, har man ju, så där har man hela tiden håller på då med, med alltså, gruvutrustningar och allt. Det är alltid de här säga alltså, strategiska produkterna. Som är det avgörande. Och, och Det är där som liksom ligger kraft. Den andra skiten, det kan man ju liksom... Det kan man, det kan, kan, vinsten från dem, det kan man klä av dem i licensavgifter och så vidare. I alla fall. Det är mycket, mycket lättare. Eller mycket, mycket bättre och mer långsiktigt hållbart. Det är därför det här har funnits kvar så länge. De har alltså mer strategiska, kontroll över mer strategiska produkter. Det är vad som tillåter dem att verka över längre tid och dessutom ägnas sig åt strategisk planering av synergieffekterna. Hur de här olika strategiska produkterna ska kunna hjälpa varandra och skapa beroenden hos köparparter hela tiden. Det är den typen av planering man ägnar sig åt. Och då ska man inte tro att håller man på med sånt, ja, då kan man räkna ut att man inte lä lä läkemedelsindustrin ska göra folk för friska. Det är helt garanterat att man klarar av. Så har vi sagt det också. Och ja, det är klart att Pompeo han flinar och säger att... Ja, europeiska allierade de tar Ayatollahs sida helt enkelt. Han har ju skön känsla för att överdriva den där alltså. Och ja, vi får väl ge och, honom och det. Och då kan man väl liksom i någon mån säga så här att... Det är väl inte utan han garvar nog ordentligt åt det själv också, för han är nog rätt klar på att när det gällde ayatollorna Aya när de kom då efter shahen, så var det ju då som man sa att eh, lyfter man på shahens skägg så står det London på bröstet. Och det gjorde det ju naturligtvis. Det var inte mer med det. Såklart och eh, ja. Så det finns väl en poäng i det han säger i och för sig då, men ja. Lite komiskt i det allt. Och eh, här hemma då så gapar vi allt vad vi kan om Navalny och vi har kuppen i Ukraina som man försöker få till och som har gått i stå och sägs vara närmast helt död nu. Och ja, det är väl tider som aldrig har synts förut. Vi kan väl avsluta lite med att i Syrien har vi ju sagt att det kommer att bli fred och det har ju inte varit några större, så det är okej det har inte varit helt fred. Men, men nu är det väl så att nu har de här stammarna lyckats lappa ihop sig igen och kan så att säga utgöra egna identiteter igen. Och det innebär att nu är man trött på amerikansk närvaro. Det innebär att det kommer bli amerikansk frånvaro där nu. Helt bombis. Och här hemma är vi då inne på det svenska rättssystemet och eh, som vanligt man tror det är intressant när man vill då att eh, öppna för hemlighålla bevis vill koda göra nu. Och eh, ja, jag vet inte. De får väl gå ihop med SD. Och så får väl de ha munblöjor på sig då, inte vet jag alltså. Men det där är ju, ja, vi behöver inte kommentera det närmare för det är liksom, ja, helt enkelt så dumt som det någonsin kan bli. Det är... Om man ska slänga den sista kulissen av rättssäkerhet i havet, där, då gör man det, där alltså. det, det ja, alltså. Det, det, kan, det förslaget har aldrig kunnat komma någon annanstans på jorden alltså Och som sagt, det är väl kanske något sånt där infamt försök att ändå upprätthålla det här dödsdömda skiten. Det är väl kanske så, möjligen. Vad vet jag. Men hur som helst, dagens fredagsmys till ända och eh, ja, som sagt, ni ska ha stort tack för att ni orkar lyssna så här länge och eh, ni ska ha ett ännu större tack för att ni hjälper till och sprider den här typen av information och delar från Youtube-sidan och Facebook-sidor och eh, för att ni följer karlnorberg.se och för att ni stöder på Swish och Patreon. Ni ska ha ett stort tack! Ni betyder allt i det här. Det är ni som utgör förändringen. Och eh, ja, med det så får vi önska en eh, trevlig helg. Och eh, ja, som någon sa så... Det, ja, det Händer någonting så får vi köra men nu börjar de ty folk tycka att det händer. Det där säger vi, vi tar det när det kommer så här. Och sen ska vi säga så här också. Vi har en eh, trogen följare, Andreas Brander heter han. Han hävdar att det här klippet, det kommer han sprida mest av alla på hela internet. Jag hävdar att det tror jag inte, men jag ska ta upp det här och ditt namn och hälsa till Andreas i samband med det. Ja, Mot att han verkligen bevisar det. Så ni andra, krossa honom. Trevlig helg!